Den här veckan så har vi gått en himla massa härliga vinterpromenader. Vi har fått utrett Unis problem, tror vi. Och nu ska hon stå på det här veterinärforet i 6 veckor. Därför har jag försökt göra det lite roligare. Skapat något hittepåmärgben genom att blötlägga det här foret och trycka in det i en sån där orm. Kurserna är igång också. Vi har också fått hem vår baguette som ni har kunnat följa i slutet av den här veckan. Hilly och jag ska ha den i vårt franska freestyle-program. Men jag vet inte, vi är inte sådär superimponerade av baguetten än, så att säga. Är den fin? Man får inte smaka på den. Ja, men den här veckan så kommer vi fortsätta att träna, sätta det här programmet. Vill jag träna en hel del. Och hålla kurser förstås. Hejdå! Och missa inte min och A Planner Peace tävling.